2468 anger a. Men jag ska definiera igen här. Det är bra att vi har den. Så y är a upphöjt till x är lika med y. Om och om igen, endast om, x är lika med låg av y med basen a. Den som vi ska använda här Eh, ja, och alla regler i logaritmer kommer ni att använda också. Nu ska vi titta, A ja, säger jag här nu då. Så är vi den, här, den, här, den här två, är log två i logar, logaritm, lagar. Så om vi tar den som är log tre och sen får vi 50 dividerat med 2 är lika med log av 50 dividerat med 2 med basen 3 är lika med log av A med basen 3. Nej, det var inte så fint. A med basen 3. För att få bort logaritmen så har vi 3 upphöjt till log 50, eller det blev 25 med basen. Jag ska ta bort den där parentesen, vi behöver inte mer. 25 med basen a är 3, är lika med, logiska ska det vara där. 3 upphöjt till låg av a med basen 3. Enligt lagar är äh, definitionen så led ska vara 25 och äh, högerled ska vara A. Så har vi A är lika med 25. Där B. Vad säger B nu då? Och den här, om jag ska flytta, jag ska göra så här. Log av 35 med basen 5 minus log av 7 med basen 5 är lika med log av 7 med basen 5 minus nej, plus log av A med basen 5 minus log av 7 med basen 5. Så att den här blir nu. Så har jag bara... Om jag ska använda log 2 i logaritmlagar så har jag log av 35 dividerat med 7 med basen 5 är lika med log av A med basen 5. Eh, för att få bort den där logaritmen så vi måste ha basen 5 upphöjt till låg av. Vad blir det? 5. Med basen 5. Särskilt när det är så här så, samma tal som finns. Så det är jättebra om ni skriver riktigt eh, under den där. Basen 5 då. Eh, 5. Upphöjt till låg. A med basen 5. Enligt definitionen. Så den här ska vara 5. lika med A. Ska vi titta på C. Medan då. C. Nu säger C. Oj, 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 oj. Basen 11. Okej. Okay. Eh, jo. Eh, den här delen. Den här är samma som log 1 i logaritmlagarna. Okej, okay, så so log av 11 upphöjt till 6 är 8 med basen 8 är lika med log av A Jo, A. Ja. Addera med... Nej, det är inte det. Förlåt, det var, det var inte meningen. Det kan vi inte använda Log 1 äh, no. där. A multiplicerar med log av 11 med basen 8. Ja, det kan vi göra här nu. Dividera med båda led med log av elva med basen, basen 8. Så att den här blir ett så har vi Om jag skriver A här nu då, så blir det lättare för oss. Ehm, hmm. log. log... Log... Av... 11 upphöjt till 6. Eller kanske det är bättre att vi använder lagen 3 där. Ja, det är bättre. Eh, jag ska ta bort sexan där. Så har jag 6 istället här. Multiplicerar med log av 11 med basen 8 och vi har log av 11 med basen 8. Den här är lika, så kan vi eh, dividera dem, så det blir 1. Så a är lika med 6.